Hello. Kommit en bit in, här första stoppet. Väldigt fint. Fint överallt här nere. Bra av här också. Den var fan med 3,8 km den här tunneln. Nu är vi på första stoppet i Norge. Vi har stannat här en gång tidigare faktiskt. Låt till Norge. Tapp. Han var farsan med. Var det ju inte billigt? 43. De har inte så mycket vatten i Norge. De har inte så mycket vatten i Norge. Där. Solen går säkert upp där då. Där. Vi tar det här då. Kör ner där. Bra va? Nu är vi framme vid våran camping. Max camping heter det. Vid Rjukan eller vad man nu ska säga. Och sätter upp. De här borta har pratat med oss och vill visa oss lite coola vägar för imorgon. Man ser att det kan bli lite mer vatten när forsen kommer. Dags för första. Skål. Så, ska vi snart åka ifrån. Vårt första campingställe. Tack, samma. Sandstrand på andra sidan med, eller är det berg eller vad? Det är nog sand.
redan som vi säger klättrat 100 meter. Ja, men titta vägen vi körde på där nere. Den är långt ner. Man är så nära henne. Sen 888 meter i det berget. Vi är väl på 1000 meter eller någonting nu. Vad heter det? Högfjällshotellet.
Jag har ingen riktig aning av var vi är. Vi är snart någonstans i Norge, men vi är snart Dalen i alla fall. Det vet jag. Varmt är det. 20, nästan 29 grader. Det är intressant. Town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. En bra sittplats här. Skuggan.
ganska fint ställe här faktiskt. Så det... Vi på sista campingplatsen för helgen här. Precis satt upp tältet. Farsan håller på att snicka. Väldigt fint. Vi kan campa där ner också, men det är så himla, himla långt till kiosk och förnödenheter. Man ser toppen där på huset med toaletter och dusch och sånt. Hur bra det är. Fint. Nu börjar solen gå ner. Och... ganska schysst utsikt. Så, nu ska vi dra från våran sista campingplats. Det har varit en bra camping faktiskt, det var inte så kallt i natt. Så det var rätt gött faktiskt. De flesta tältar längst ner då. Men då får du gå hela backen upp. Det vill vi inte. Ja. Vi kör ner och ser hur det ser ut. Om du vill. Allt är stängt och låst. We'll be right back.
Mm.